Tjena allihopa! Fan, för att komma till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra ute. Men det måste helt enkelt. Hur mår ni då? Det går skönt, faktiskt. Jag kan ta en liten sväng ner här kanske. Och så... Min kompis har mått mig, jag ska inte se mig. Ja. Det är fint där då. Kom on. Hallå! Ja, jag har varit ute och gått lite runda. Va? Ja? Ja, det är fan bra. Så ska vi. Hej då.